nu. Om man liksom går rakt här ett tag. Ja, jag har dragit ner väldigt mycket så... Alltså man... Ja, på vinkeln. Ja, kör mest. Så får man stäva liksom snett in och sen trycka till liksom upp driftvinkeln igen. Det är inte så mycket att trycka till på nu, spaken ligger i. Ja, men jag menar rodret. Jag märker på farten nu att det är...